Tjenare, tjenare, tjena Per, tjena Elias. Jag tänkte jag hoppa in ändå, det ska ju vara follower games mellan 9 och 11. Men ingen hade skrivit upp sig. Men jag tänkte jag hoppa väl in. Fick notis, okej. Grämt, de kanske har fixat det. Några notiser. Jag gjorde en omröstning igår när jag spelade. Och vi ska se hur utfallet var. Vi ska se senaste, kan man se den? Nej. Men jag minns ändå att det var ungefär, det var 8-9 stycken som inte hade fått notis. Sen var det typ 2-3 stycken som har fått notis i varje fall. Så att det funkar väl helt okej. Okay. Jag kom på det. Jag tänkte bara, här, ingen vill spela, men då skiter vi i det då. Men jävlar. Elias Berglund. Din tok Frans. Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Money, money. Tusen tack Elias. Nej, men jag kommer ju att tänka på det att jag måste fan gå live ändå. Jag har ju sett Sining också gå live, såklart. Tack så mycket Johan. Fick också notis. Tjena Johan. Fan vaken redan. Det var länge sedan. Jag känner egentligen att jag skulle haft follower game mellan 9 och 11. Men ingen hade skrivit upp sig. Så jag tänkte, ja men jag skit väl i det då ett tag. Men jag tänkte jag går live ändå. Då kanske det finns någon som vill lira. Jag ska försöka ha en gång i veckan. Follower games. Eller support games. Eller vad man vill kalla det. Så då. Hoppar jag live då. Så då får väl vem som helst. Det finns då 3 platser då. Så jag sitter här och väntar. Jag kan ju spela själv också. Forever Alone. Jag känner ungefär så här. Nej, inte riktigt. Det är inte hela världen. Men jag ska komma ihåg nästa gång så blir det. Jag går live hur som helst. Oavsett om ingen har skrivit upp sig på listan. För det kan ju folk ha glömt bort det. Det kan finnas folk som inte har sett att jag ska ha mitt follower games. Så jag väntar ett tag och ser hur utfallet blir. Om det är någon som är sugen på att dra några games i varje fall. Jag kommer att spela någon timme eller någon halv i varje fall. Det hade varit roligt. Så jag slipper köra det sämsta modet solo i Warzone. Tack Tommy för liken och tack Kekkonen för liken. Välkommen denna söndag morgon. Eller förmiddag ska jag vilja säga. Det är morgon är det när man kliver på klockan 5, 6, 7. Tack så mycket för Sharon. Vad grymt att ni har fått notiser förresten. Det är riktigt, riktigt bra. Andreas skickade en länk till mig att de verkar ju ha fått lite problem. Eller har haft problem. Så får vi väl se. Ska skriva här lite till folk. Thank you.
har du plingat till. Du verkar vara lite bättre. Notiser idag. Tack Andreas för sharen. Tack Tobias för liken. Tack Patrik för liken. Tack Tobbe för liken. Tack Hampus för liken. Satan så fint med morgonstream. Hej Tobbe. God morgon Mikael. Är inne och RPR redan. Lite vaska guld och håll din stream igång. Med det andra i min RP-värld sover än. Du Roholt, jag har lagt mig och Kekkonen må som en dörrmatta, ska jag tro. Han ligger raklång, törstig. Han har lite torr mun. Känns lite grann som om någon sliter i hans hår, skulle jag tro. Men roligt verkar han ha haft, för då brukar det kännas dagen efter, för vissa. Om man nu har druckit rusdrycker. Men jag kör väl en solo då, fast jag inte vill det. Får vi se om någon är sugen på att joina ett game. Blir vi bara folk som kör Xbox, kör vi såklart Xbox-appen eller chatten. Vill se custom play bara kardit 8 OS only. Det är bara du som är bra på det. Men det var riktigt roligt faktiskt. Karnidottan, jag gillar den faktiskt. Än fast jag kör HDR-snipern i Warzone. Men jag plockar gärna upp en sån i början av gamet. Och jag hoppas alla här ni här inne som är här har fått notis att jag har gått online. Och jag hoppas ni har fått den från Facebook. Det gör såklart inte någonting om ni har fått den från Discord. För där verkar det funka notiserna. Hampus, nej. Jag har inte testat Finn än. De säger att han ska vara ett riktigt monster. En riktig häst. Kan garanterat stämma. Jag har då som sagt inte hunnit testa den än. Nu ska vi se här. Får vi en inbjudan? På en gång. Vi får se om det funkar. Tjena. Tjena. Hallå. Hallå, hur är läget? Vindu. Det är bra, hur är själv? Ja, det här är skitbra. Det är bara fint. Vad vill du lira? Ja, kör du solen nu eller? Ja, jag backar. Jag backar. Ah. Werner fick en notis. Henning fick både från Facebook och Discord. Henning för Starsen. Damage och range on PKM och accuracy med vänta 7. Har du kört Tobbe för nya finnen eller? Nu eller mer, ja, jag har matchat den. Jaha, är han så bra som alla säger? Nah. Det är så jävla seg. Okej, han har dåligt fire rate antar jag, eller? Nej, ADS-en är ju kaputt. Okej. Men jag tycker inte det är så mycket damage heller, det är ju 556 kulor bara. Fast visserligen skjuter han jävligt fort. Ja just. Så att nej, man får spela lite med den så blir det bra. Jag bara kört den på hardcore för att levela upp den. Ja. Och då är det alla vapen bra. Det ekar från dig. Hampus säger att han ljug. Att du ljug. Nej. Jag gillar den inte. Nej, okej. Okay. Nej, men alla tycker olika. Ja, jag ska prova att köra med den. Jag ska fortsätta. Eco Deluxe, säger folk. Jag vet inte varför. Vad märkligt. Att det är Eco. Ja.
Morgan, tack för liken. Vi ska se här om det... Du har inte på någon stream eller någonting. Nej, Vad fan är det ekot på? På dig för? Och då inte så högt i lurarna så att... Nej, jag har ju sånglen så jag ser när jag pratar. Jag är helt tyst. Tack Robin för liken, tack för sharen, tack Juffe för liken. Jävla märkligt att det alltid ska vara någonting med ett liv. Det spelar fan ingen roll vad man gör. Jag har fått till det, det är helt perfekt. Det går flera dagar, man har inte petat någonting. Och sen då när man kör igång igen, då är det någonting som har hänt. Vi gör sådär, se om jag blir bättre. Disco, tack för liken. Anna, tack för liken. Där. Det är nästan. Det är någons ljud som... Han är bara på åter. Var vill du gå? Kör då. Och säga till chatten om man blivit bättre eller sämre på Eko. Så inte hans... Det är ju morgon, det är ju dags för dagens eko. Ja, gick så jävla dåligt för mig i Tano och Söder i år alltså. Fan vad sur jag var. Fan vad sur jag var. Jag tror jag fick tredje, det var så jävla mycket hackers i år så det var inte så roligt. Ja, det var mycket alla. Element. Jag upplevde ju... Nej, dagen är enkelt. Var det tre? Ja. Så fort jag blev... Jag dog i... Alltså det gick jag. Jag dog när jag kom in. Jag hängde i luften. Dog jag direkt av en K98 huvudet. Blev jag inköpt. Dog jag av en K98 huvudet direkt igen. Ja. Fan är de är close på det. Vi kan gå upp i det huset och leta efter dem. Kolla ljudet alldeles strax. Nu är de jättenära. Upp eller? Han sitter och trycker dig. Nej, där sköt de på mig. De är högst upp. Är det uppe? Ja. Nej, eller? Downar redan där uppe. Står där. In på chatten. Ja, drar mig upp i det andra taket, jag tänker.
Någon drog en loadout här. Ena cabs. Morgon, god morgon. Tata och Eko också. Freeman. Du, det är bara bra cabs. Spelar väl till... Ja, du, här är jag play. Spelar väl till nice, nice. Igår. Här, fy... Så det var fint, det var... Ja, nu skjuts det satan här nere. Här tar en play. Nice, nice. Ja, vi kompletterar den här skabben nu så vi kan gå och köpa lådan. Jag drar skärmen ut. Vi köper loadout där du är. Oj, han får fylla sig där. Ska jag lägga så han kommer på taket där uppe då? På den byggnaden där vi var precis. Är inte det statiskt raden på antal 10 var högst upp till. All right. Kanske få en lite. Hade ju ganska små. Från Lisen. Ja, det är kul. Let's see if we can save for him. Ja, där är man, där är man. Där är jag. Jävla märkligt. Många är det? Två. Jag skulle gått på den nästan. Ja. Är det själv Anna? Är det bara bra? Det är två luddar. Jag ser ingen än.
Eller är det de? På taket. Helvete, båda taken. Åh, oh, de står bara hållande. Ja. Hej Peter. Han går vänster hit på hon. Dåligt på vänster. Snyggt. Han gör att det blir... Vin får han loadad. Yes. De satt ju där. En där och en där. Så de har tagit in de här nya grejerna nu igen, eller den där kontrabanden igen. Ja. Vad är det? Fågelset innertak. Innertaket är ju färdigt. Så är det som skriver det, eller? Jag väntar på att han ska komma hit och koppla el. Jag fixar ditt ljud bara, jag ska göra en kaffe snabbt. Ja, men gör det. Kommer snart. Lösa varför dubbelt ljud. Gott folk. Det hade ju varit intressant att en ljudutgång. Att det alltid ska vara Xbox-chatten. Ja, vi kör det i Xbox-chatten. Men varför blir det... Man blir dubbelt därför. Det har alltid funkat förut. Så att man tycker det borde fungera. Hade det igår, fick jag ändra mitt ljud till headset. All right. Ekarto kanske han skickar ut till Elgaton och... Jag brukar också alltid ha båda, men... Vi provar väl så här då, för att komma när han... Tack Edde för like, när han kommer tillbaka. Börja prata lite grann. Jag har er i chatten. Säger till och med NAS. Funkar bättre. Gott folk, det är näst sista dagen för att bli Patreon-medlem och chansen att vinna. X, Pro eller en Twitch. Sender Gaming Alex dunkar in 200 stars. Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Money. Tjena. Den som är spelsugen.
tacka Alex Parson. Här är de med. Det hörs nog inte alls. Min mic laggar. Ja, men det är för bra det här. Funkar ingenting. Jag hade problem med ljudet igår också. Om du säger någonting. Hallå. Jag har det låt om det hörs alls. Men det hörs ingenting alltså. Vad är det här för jävla skit? Och ljudinställningar, man tycker när man har ställt in ljudet fungerar helt klockrent. Och sen man drar igång nästa gång streamen, då är det funkar inte alls. Jävla märkligt. Får vi testa igen. Ljud och nätverk lever alltid sina egna liv. Det är sant det. Jag ska leta upp kabeln så jag ska köra chatlänken så kanske det blir lite bättre. Gör jag också Johnny, jag hatar ljud. Men Facebook lever har ju haft lite problem. Notiser. Jag tänkte jag skulle bara köra ut genom högtalare då. Då gör vi så här. Jo, jag ändrar till högtalare och headset igen. Får se om det försvinner ekot, men så jävla snarvlande. Men jag kan väl starta en va? Hopp, hopp. Jag ska bara göra någon kaffe så han borde väl komma strax. I'm back, back. Snyggt. Yes, who's back? Nu ska vi jävla höra. Fredrik, tack för liken. Det verkar vara det EKN. Jag vet Alex, det är EKN. Vad fan beror det på? Jag har för fan bara en ljudutgång på. Förbannat Billy Öhman. Billy Öhman! Billy. Men vi gör så här då. Undra om streamen hör någonting då.
Vi testar. Prova ju ett nytt party. Det spelar fan ingen roll kanske. Nu funkar det. Jag stängde av desktop audio. Ni ska se Jonna, jag har fördröjning på mitt ljud och när jag skickar ljudet via nätverket istället för HDMI så försvinner fördröjningen. Men då har jag inget returljud så jag inte kan höra någon notis. Och när jag får igång det, när jag får precis som du eko. Ja, men jag behöver ju ingen desktop audio. Huvudsaken ni hör och att jag behöver fan inte höra om jag får någon notis eller någonting. Men... Vi får kolla på det sedan. Vi kör så här. Tack Johnny för liken. Då får vi räkna med att... eller då får chatten räkna med att jag kanske missar någon notis eller någonting om jag blickar dit så ofta. Inget. Akta dig för han helikopter nu. Nej, jag får åka ut till fetfågel och hjälpa han sätta spottare i köket. Alltså vad fan? Varmt välkommen. Vad fan drog jag? Min fallskärm så jävla sent så att jag inte når fram. Fan vad springer. Det landar en hille på oss. Ja. Men, fågel och vatten. Är du snäll? Jag säger, med andra ord så har du nästan samma problem som jag. Stämmer nog. Säg till pojken och sätta på en kopp till mig med så rullar jag strax. Ja, Johnny, där är skumt. Har ju funkat förut, men nu verkar det inte funka. Ja, nu är den boxen på det höga stället. Jag vet inte, man kommer åt den. Ja, man måste gå på taket, va? Eller? Ja. Har du plates hålla eller? Nej. Japp. Jag kommer. Jag vet fan inte hur man kan upp. Jag tror man måste upp på den lilla utbyggnaden på huset. Men... Ja, kan du inte hoppa upp här på dörren? Nej. Nej! Man kan landa på skylten. Okej. Ta en bil och hoppa upp. Fan, jag har ingen bil. Men om vi... Ja, jag är uppe.
tråkigt. Hur fan kom du upp? Jag landade på skylten här. Ja, den där. Jag kom också upp. Fan har vi närmaste bajen? Ja, vi tar den där bajen efter att ha tagit sista. Yes. Jag skulle haft bountyn, har någon tagit den eller? Nej, jag springer fan att ta den bountyn bara. Det är det. Lotar jag lite här bredvid. Enemy UAV overhead. Oj, kommer en bil där. Helvete också, de vill ha bountyn. Då skiter jag den, då kommer de få mig som bounty. Ah, läskigt. Jag drog den bounty, men han fick inte mig, vad skönt. Gött. Loadout eller? Ja, yes. Ja, tack. Tackar, tackar. Enemy UAV overhead. Ja, nu får jag skynda oss till loadout, nu drar de ju UAV högt och lågt här. Jag har en idé på lösningen till mitt problem, måste bara hitta rätt kabel. Ja, jag hoppas det löser sig. Jag har ju också en idé, jag vill få igång Elgaton så då... Så jag tar ljudel genom... Ingen är där, vet jag. Nej. Nej, men då går vi för bounty. Svarta faran, tack för liken. Välkommen. Hoppas det gick bra igår på streamen. Någon som har tagit bilen här inne. Eller har han inte bara spånat här? Han spånar ju fan inte alltid där. Nej, han kanske inte gör det. Fan, inga grejer kvar. Bil. Fan, jag hann inte av C4. Jag orkar inte ens skjuta. Ja, bara en eller? Ser ut som att han var själv. Två lådor där framme. Han åkte ju inte ens bara en, han fortsatte. Jag har inte sett en svärdkärra nu. Men det har öppnat typ 13 lådor. Jag har inte sett, jag har ju sett en nu.
Fan, hel jävla dött. Jag har bara 71 kvar redan. Man har inte hört ett jävla pistolskott. Inte ett skott. Nej, nu drar vi bounty så vi får skjuta lite på någon. Ja. 100% att det blir någon på hospital också. Där inne är loot. Här inne är loot. Vi köper några fler UAV. Jag har ju kvar, ja, jag köper den nu. Jag har ju kvar en precision. Gött. Jag går upp i taket, 20 sniper där ut bounty nu. Ja, me too. Man kommer hitåt. Här är de. Heading this way. Dream talket. Our team's in a safe zone. Han sparar in i det luckan där. Ja, fast så jag tar mig från annat. Kommer du bara sitta och... Om jag lägger precision ifall vi downar någon där uppe nu. Ska jag lägga den på den marken? Det är en orange låda, den blir jag. Nej, inte än. Vi kan vänta att vi har downat någon. Ja, just det. Jag tyckte så nu så att vi downar någon. Friendly UAV overhead. De är två. De är ännu nere och springer här. Brandstation vid Bayern där. Jag ser dem. Skjuta på dem eller? Ja, kör. Han hoppar. Jag går lite lätt efter. Kommer folk... Han är längst ner i huset nu. Grön har vi folk. Och välkommen gott folk till morgonstreamen. Friendly UAV overhead. Jag sitter fortfarande högst upp. Han är ju själv här. Ja, nu. Enligt UAV bara. Ska vi komma? Det är lika bra. Ja, vi gick ju bara. Där uppe är han. En träffad. Snyggt. En till. Där står en till på grön. Han pikar på grön. Jag drar en precision där uppe då. Marking target. You cleared off. Some fire is still. Lägg position upp, fort, fort, fort. Ja, jag drar. No hits on that run. Jag sprang in där borta nu. Glöm inte att ta self revive eller nåt. UAV entering the AO. Cracka ända borta i Bayern. Ja, okay. Hämta self-revive. Ja, gör det. De kommer nu över här, de är på väg hit mot Bystation tror jag. Ja. Jag ser han där. Han är där bakom. Han är cracka där. Downa han. På skjuten. Vad skjuter på Mark? Ja. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Här borta på grön är någon downad. En är bakom skylten där. Ja. Fan, jag får skjuten. Fan. Han var där på grön. Han kommer nu. Fan. Och tre pers över stök. Jävla staketet. Fan, han bockar. Fan vad bra ni var igår. Min nolla höll sig rätt bra. Nästa gång får det bli handikapp. Alltså vad fan. Så jävla range på skjutstämma. Tack Lukas för Viken. Välkommen. Han gulag. Det är folk fan högt och lågt här. Gå på loadouten eller? Då ska vi ta... Ja, där vet jag inte om det är folk. Jag har inte kollat dit faktiskt, men det går säkert. Ja, hade gärna tagit looten sen där nere. Oj. Nej, men vad fan. På riktigt. Här har läget klass tillbaka. Jävlar har de på mig. Var du uppe på taket eller? Jajamän, jag kryper in här nu. Ja, jag kommer det. Jävlar. Ja, jag har ju bombat själv. You're a hard bastard, you're my... Var det loadout? Den är på där borta. Vi kanske skulle dratta oss till den ändå. Ja, men... Ja, oh, folk här, folk! Nej, så vi hade det. Han såg inte ens mig, men han fick mig. Nej, exakt. Tjena Häckman, han. Okej. Okej! Okay. Oj. Ja, det var ju uppvärmningsmatch. Ja. Det var ju första match. Jag tänkte dra och spela med Jon på PS4. Ja, gör det. Yes. Kommer Söder till dig sen, eller? Ja, han ska åka snart, tror jag. Okay. Ja, det görs väl. Det blir gitt ikväll. Ja. Ja. Ha det gött. Ha det gött. Ha det. Hej hej. Svarta faran. Jo, lite synd. Ja, då dunkar vi en duos. Jag tror det här nästan måste bli sista gamen för mig. Ja, bra. För Söder kommer här med snart. Ja. Då måste jag försöka klura ut varför han tar bli dubbeldjur. Det vet man aldrig. Desktop audio. Monitor only, mute output. Så då kan jag köra den då. Testa. Ska testa en sak, chatten. Jag ser om jag blir eko den här gången också. Och lyssna på det här. Fan.
Om du säger hallå, hallå. Hallå, hallå. Låter klockrent. Perfekt, ja. Yeah. Ja, då ska jag alltså köra monitor only och mute output. Gött. Ska väl det här funka om vi testa en liten jag har ingenting i mina högtalare, men det gör ingenting. Vi testar, det verkar ju ska funka. Hej och liv. Pappa spelar. Jag har en bakom det. Såg du vart de landade eller? Nej, eller jag bara dök allt jag pallade på skräven. Ja, de var ju bakom det. Jag tror de dök ganska långt fram bakom det. Det kan vara rätt långt. Oha. Ändå, de inte har allt för det. En är down. Nej. Två där. Förbannat. De var inne eller? Ja, de var inne längst ner. Åh, så dåligt. Får en rest under jävla. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Here we go. Turn to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Förbannat vad dåligt. Nej. Inte ens närheten var bra. Ett liv. Jag ringer söder. Fan vad dålig han var som inte sköt på mig. Ja men alltså vad gjorde han? Nej, jag vet inte. Han sköt på det, man missade varenda skott då. Från 3 meter. Ja det kanske. Ja jävligt dålig i alla fall.
Dock var det han som tog mig, tror jag. Fan, det är en nackdel med LMG. Det tar en tre kvart och tar upp vapen, helvetet. Ja, det är riktigt jävla drygt. Nej, du ska hämta söder. Söder är här nu. Ja. Yes. Vi hörs. Ha det gött. Vi gör det. Ha det gött. Hej, hej. Lekte du med himmelgubbar? Vem är det där då? Ja, jag får köra ett solo games till. Kan inte avsluta så där chatten. Måste gå in på streamen igen och se om de här ljuden funkar. Exakt, får ta en solovinst. Tjena Peter. Henriksson, välkommen. Daniel, Marcus, välkommen. Tackar. Tack för liken. Ja, nu kan jag ju faktiskt köra ut ljudet. Off. Jag kör där. Nu ska ju de här funka. Det funkar. Får se till att få igång chattlinken imorgon. Får köpa en kabel om jag inte hittar den kabeln jag hade. Skit i det. Blir sista matchen. Jag går så där, Daniel. Jag har inte kört något länge. Jag har bara kört några... Det var två matcher. Tre matcher har vi kört på. Ska köra lite grann här innan lunchen. Och det var ju tanken jag skulle köra follower game mellan 9 och 11. Det var ingen som ville lira, men jag gick online ändå nu lite senare och var tre stycken i sist som spelade. Jag kör en solo nu som avslutning innan det blir lite lunch till kidsen här. Nu fick jag vi en timme sent bara. Okej, Rickard. Preparian, tack för liken. Och Johan, tack för liken. God morgon, nu fick jag notis att du är live. Lite sent. Ja, vad är det? Jag pratar ju med massa folk. Varför? Varför? Ja, det undrar jag och... Varför ska man göra det? Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Vill du prata med någon? Ja, vänta. Hoppas att det har varit bra. Preparian på din vistelse. Camping for life. Kan du sätta det här och kommentera lite grann? Ja. Då får du vara med. Riktigt skönt, riktigt skönt. Riktigt skönt, riktigt skönt. Vad brukar pappa säga när han är arg? Gå från bruttungar. Vad brukar... Du
kan, vad brukar Anna säga när jag sitter här och pratar? Vad brukar du säga när du sitter? Jäklar. Jäklar. Jäklar! Här när det går dåligt för pappa att spela. Vilka svära då, när det går dåligt? Nej. Vilka inte svära? Tack Magnus för liken. Du får säga hej Magnus. Hej Magnus. Så säger du välkommen till streamen. Välkommen till striden. Så jag var duktig då. Fan han på tak. Tack, vad fan på tak. Det här är nästa streamen. Vad ska du streama om då? Vad vill du prata om? Jag vill skriva till datorn. Skriva på datorn? Ja. Vad ska du säga till dina tittare då? Tack Urban för liken. Jäklar! Jäklar! Ska det vara otrevligt med någon som tittar? Här får man inte vara. Då säger man välkommen. Välkommen! Då ska man vara glad och snäll med dem. Oh, de tack Ine för kärren! Vänta! Ska vi se om vi når den där? Jag tror att jag måste hoppa upp någonstans. Förbaskat. Här kanske. Va? Skit i det. Skit i det. Vi skiter. Vi skiter. Ja, vi behöver inte ta den. Nej. Åh, här var det folk. Där. Hallå, hallå! Hallå, vad hallå! Tja Jocke och dottern, hur går det för dig? Magnus, hälsa till dig. Hej! Då får du säga hej Magnus. Hej Magnus! Leende ansikte med gloria. Tack så mycket för starsen. Då får du säga så här också. Hej borsten. Hej borsten. Och säger du så här, hur är läget? Hur är läget? Jag menar, jag är en bajskorv. Så säger man inte. Pappa, vem är det där? Det är jag som styr gubben i spelet. Varför skjuter du på dig? Enemy UAV over. Skjut. Jag ska ju försöka och ha igen de här gubbarna. Varför? Ja, det går ut på det spelet. Men det är ju på att låtsas bara. Det är ju bara ett spel. Ska inte du gå ner? Gå ner? Ja, jag är uppe i huset här. Heja, heja borst. Enemy UAV over. Varför gör du där? Jag ska klättra upp här. Ja. Okej. Okay. Ja, det är uppe i taket. Du får kommentera vad jag gör då. Ja. Enemy UAV overhead. Tack Jenny. Ni ska se om ni hoppar den huset. Oh shit, de skjuter på mig. Shit på en fritt. Vi ska se om vi kan ta den här. Han hoppar ner. Oj. Jag ska avvakta lite så ska jag skjuta han i huvudet. Om du var tyst pappa, då kan du skjuta på en. Ska jag vara tyst? Ja. Okej. Okay. Som du ska skjuta på någon om alla står stilla. Då ser jag inte dem. Då tror de är ditt väg och är resten dig. Och skjuter på dig, men nu då vinner du. Visst pappa? Ja, så är det. Nu får se om du hoppar över taket. Hoppar jag med rutan här. Åh,
Kom med ryggen. Shit, pommes fritt. Åh, dumma gubben. Han fick ju skjuta på ryggen. Jag tror att han inte är den. Där är folk, jag ser den. Nu ska pappa höra, han är här utanför. Utanför? Det kan nog vara så roligt. Nej, den gick andra i elden. Vad fan, det börjar jag brinna. Där! Yes! Yes! Där var den. Vad dåligt det var. Vad dåligt det där blir. Ja, jag var så riktigt dålig. Hej, Juni. Pappa, mm. Jag tyckte din snopp är fin och blommig. Jaså. Hur ska ni... Jag ska springa upp här nu. Ja. Titta, jag ser där borta i bäggen. Var det någon då? Ja. Bra, du håll koll. Daniel, tack för 250 stars. Då måste vi tacka Daniel. Säg tack, Daniel. Tack, Daniel. Tack för pengarna. Tack för pengarna. Nu kan jag få mer leksaker. Nu kan du få lite leksaker. Ska du ge bort leksaker? Nej, men du. Ja, jag ska göra det. Och så har vi någon buy station. Nej, Juni, sluta, vänta. Där har vi en. Nej, jag vet inte vad den där gruppen. Den är du. Som sagt, det blir sista gamet för idag, ikväll, där det blir lite mer lir. Enemy UAV overhead. Hörde jag någon här? Ja. Jag tror det. Ja, jag tror det också. Du får säga till... Jag ser där uppe i berget, någon slutar uppe. Jaha, du får säga till om du ser någon gubbe. Jag ser inte. Nej, nu dödde du. Nej, jag är lev. Ja, du måste se en gubbe. Där uppe kanske. Kanske här. Här var det pengar. Tyvärr lägger man ner klia på näsan min. Man får inte göra det, annars får man gå och snyta sig. Jo, man ska gå och snyta sig, det är helt rätt. Du säger så här, hej chatten, mår ni bra? Mm. Hej chatten, mår ni bra? Ja. You've got gas moving in. Ja, jag ser Ekblom att du knappt har varit inne och tittat på streams. Vi får gå mot den där. Mot den där bountyn. Jajamän. De säger att det är bra. Ja. Chatten säger att det är bra med dem. Det kanske är där uppe. Ja, de kanske är här och väntar på mig. Ja. Där uppe i trapporna kanske? Ja, här är ett sånt här, ett kontrakt. Då kan pappa se vart någon annan folk är. Nej, jag lever. Varför? Men varför? Jag spelar ju. Vi mår kanon, de mår kanon och svarta faran också. Varför? Ja, du, ja. Där uppe bredvid kan det vara trappor. Ja, de mådde bra. Ja. De kanske äter frukost och ska äta lunch med. Ja, någon är skjut där uppe i berget. Uppe i berget? Jag ska se. Nu rör han på sån här. Jag ser var han är på kartan. Är han där uppe kanske? Ja. Ser du han? Ja! Nej. Nej.
Där är ju någon skjut. Ja, det är rök där uppe. Varför? Jag vet inte, det brinner. Där ska inte du gå, pappa. Nähä, var ska jag gå då? Jag vet inte, kanske det... Åh, oh, kommer bilar här. Ja. Ska vi göra så här så kanske vi kan se dem. Ja. De hoppar ut här. Ja. Nu får jag se på kartan de är. Mm. Där. Ska vi se om de är här nere på. Ja, jag ser en gubbe där borta. Jag undrar vad han gör. Ser du någon? Nej. Han hoppar. Oh shit, var är de där? Där, jag ser någon. Nej. Där brinner det. Här är jag, kolla här nu. Nej, jag sköt. Han är cracked. Döda bilen. Ja, nästan. Fan, jag tar en bil. Där! Klart, fort var det gjort. Där var han död. Ja, han död. Jag kastade en bomb på honom. Oj, det var ju inte trevligt. Det var inte trevligt, nej. Men nu skulle jag klappa upp det om man ser något. Ja, jag tror det, Urban. Mina barn kommer att ta över min stream. Visst att det var en trappa upp. Det kanske är där nere i trapporna. Ja, jag har inte tagit någon loadout än. Shit, pomfrit. Jag måste kanske kuta lite och köra så att jag har ghost. Då syns man inte på kartan, ser du. Enemy UAV overhead. Pappa. Vad otrevligt du spelar, pappa. Otrevligt, säger pappa. Ja, jag var lite kantig kanske. Eller jag var duktig. Var jag duktig? Ja, du är duktig. Hej. Du är ju duktig att prata med folket som tittar, vet du. Ja, men jag ser... Hej till alla folk. Du har sagt hej till alla. Man ska vara trevlig med allt och alla. Ja. Och de som är dum kan man dra på en fet smäll. Ja. Dumskallar. Ja, dumskallarna, de ska man hålla sig undan. Mm. Vad gör man där, pappa? Jag gör så här då. Pappa, varför är inga gubbar där inne i ditt bil? Varför? Därför. Jag ska ju leta åt gubbar. Oj, shit, på flick! Oj, nu dödde du den. Ja, jag dödde han gubben. Shit, jag såg han inte. Tack för liken, Daniel Gustafsson. Men jag såg han. Eliten igång och spelar. Ja, jag och min dotter och den andra dottern är denna upp. Ja. Vad gör Juni då? Jag vet inte. Ni får kolla sen. Där är låst. Är det öppet här? Ja. Tror du det är någon här? Ja. Jag måste ladda om mitt vapen. 20 stycken kvar. Ett. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Du, säg tjena Kekko. Tjena Kekko. Hur är läget? Hur är läget? An enemy team is hunting you. Stay alert. Jag är tracked. 3, 4, 5. Ska pappa gå upp i det här huset? Ja. Vi får se vad som händer. Mm. Man ska kampa lite grann, som alla andra gör. Okej. Okay. I det här spelet. Det innebär att man gömmer sig lite grann, för att inte man syns. Mm. Som Kekkonen brukar spela. Han brukar vara en riktig kamper. Varför? Ja, men han gillar att tälta och slå upp tältet och så sitter han så här bara. Vad är det här för någonting? Jag vet inte. Vad är det här?
mamma. Är det mamma? Mm. Jätte. Tack Mikael Jansson för follow. Ska vi göra så här. Thank you for following. Läget är bra trots en massa god dricka. Kekko är lite bakis. Ja, det man får stampa på glas. Han har druckit mycket vuxendricka. Pappa. Nu kommer folk. Vänta, kan du hoppa ner ett litet tvärt och få pappa koncentrera sig? Nu är slutet bara. Säg hej då. Ha det bra Daniel. Lycka till. Vi ses kanske ikväll, ja. Sant. Nu hörde jag någon som... Oj! Kom hit. The enemy lost track of you. You're safe. Tjena, Nils. Det läget. Oops. Men åk upp då. Nämen, Sigus. Right. Oj då. Jag tror det nämligen är någon här ovanför taket. Läget Nisse, är det bra? Folk ovanför mig. Fan, jag vill inte ha sniper nu här alltså. Get this done. Sharpish. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Får kampa lite grann. 9 stycken kvar. Shit, man ska ha fått vara kvar på det där huset alltså. Jag måste ju ta mig uppåt här. Skulle haft en SMG här nämligen.
Är han ovanför, men... Kan vara. Var det inte. Gas is moving in. New safe zone located. Nu är jag kvar där jag var sist. Moving. Fasen, vad ska jag fått? Här är OK, bort hos en polare så jag har inte varit inne på ett tag. Idag jobbar hon så innan man kika imorgon och jag åker hem, okej. Vad i helvete? Alltså vad är det för jävla skit? Ja, det var sista. Åh, så jävla dåligt. Jävla tur. Man just ska komma där han står, sitta och kik. Ja, tack Nils. Det är så jävla typiskt. Ha det gött, Ekman. Ska se avslutet av den här matchen bara. Han har ju 8 kills den här, så han är väl hyfsat bra på att spela, antar jag. Ja, man tycker ju alltid är Kods fel, men hej. Man är för dålig själv, det är bara det. Jag ska ha gått in i cirkeln tidigare. Tre stycken kvar. Skönt. Vann inte han. Två stycken kvar. Vi ser slutet. En och en. Ja, jag hade inte ens sett det. Yes! Tyst tack Mikael Jansson för follow. Återigen. Uppskattas sjukt mycket. Jag börjar närma mig 1300 följare, tror jag. Nämligen bestämma. Riktigt skönt. Riktigt skönt. Jag tjatar lite grann igen på att bli medlem. Både bra för mig och för er. Så ni får vara med i alla utlottningar.
försökt tänkt köra en tävling en gång i månaden åtminstone. Denna gång är det lite speciellt. Låta ut en konsol, Xbox One X, ett PS4 Pro eller ett Nintendo Switch. Dragningen sker om en vecka. Den kommer väl att ske ungefär 21.00 på söndag kväll. Kanske passar bäst för de flesta. Nu gick Sigos live också. Så jag måste väl ta och rida Sigos. Har det gått svarta faran också? Nu ska vi se svara på det här. Ska bära in det sista nu, sen drar jag och tjejen till stan och umgås lite efter en vecka med städ. Morning flytt. Dra till Spanien imorgon bitti så jag kommer sitta och titta på dig i solen med en drink. Jag är inte alls avundsjuk. Inte för fem öre. Här kommer väl börja snöja snart. Det är ju lite minusgrader ibland på natten så att det är väl inte så långt bort. Men hälsa tjejen Nisse och får vi dra lite mer games när du kommer tillbaks. Från Spanien. Och tusen tack alla ni som var inne. Kommer lägga upp follower games lite tidigare nästa gång, kanske två dagar innan. Får se om det blir nu på tisdag eller något. Så se till att anmäla det där. Joina även Discorden. Där händer lite grejer också. Ja, du hinner spela ikväll. Då tror jag nästan vi ska... Vilken tid passar bäst för dig, Nis? Då bokar jag gärna upp en plats hos dig. Har du gjort preparation? Skönt att du var, är på hemmaplan, tror jag. Vi kan ta det där på Messenger annars, Nisse. 18 cirka, jag och tjejen, okej. Okay. Ja, vi får se där. Jag kanske inlirar lite grann på innan jag kastar i sängbarn också. Kul, synd att jag inte kunde avsluta med en vinst, men så är det ibland. Nu kommer jag att hosta Sigos, så jag hoppas ni går över dit och skriver raid. Raid, raid, bara bomba med, gilla och dela. Så ha det gott, vi ses. Han fyllde ju 30 också igår. Så ni kan säga grattis om ni inte har gjort det. Ha det gott, hej hej.